Den första kyrkan på platsen byggdes under tidig medeltid. men enda äldre delen som finns kvar är nederdelen av tornet som tillfogades den gamla kyrkan under 1400-talet. I övrigt byggdes kyrkan 1890 efter ritningar av arkitekt Salomon Sörensen som några år senare skulle bli stadsarkitekt i Malmö. Han blev där en av de mest produktiva arkitekterna i stadens historia, med över 100 utförda byggnader. Men han fick inte fria händer att omvandla den gamla kyrkan utan tvärtemot strikta förhållningsregler. Och hans första ritningsförslag ratades också av församlingen som ansåg att kyrkan blev för lång och för smal. Den nya ritning som Sörensen sedan lämnade in godkändes och fick även Kunglig Majestäts gillande. Men för att hålla nere byggkostnaderna lät man bland annat minska tjockleken på murarna och den 5 oktober 1890 stod kyrkan klar för invigning. Men först skulle man bestämma stolsfördelning, och vi kan i protokoll se att bänk nummer 1 på båda sidor tilldelades prästfamiljen. Bänkarna fördelades sedan mellan de olika gårdarna i trakten och längst bak i kyrkan, på bänk nummer 13 till 15 fick ogifta tjänare sitta. I vapenhuset hittar vi en målning föreställande Arje gamla kyrka, målad 1881 av folkskollärare Lars Gullstrand. I vapenhuset finns också bland annat en sten över två av prästen Laurens barn som båda dog 1744 året efter att Laurens tillträtt tjänsten som kyrkoherde i Arje. Predikstolen är från 1600-talet och fanns tidigare i Arje medeltida kyrka. Den var tidigare bemålad men fick sitt nuvarande trärena utseende i samband med att den installerades i den nya kyrkan. Den försågs då även med inskriptioner i guld på korgen. På väggen vid predikstolen finns en trärelief från tidigt 1500-tal som visar Pilatus som tvår sina händer. Den stora altaruppsatsen som står i koret pryds av en kopia av Bertel Thorvaldsens berömda bild av den uppståndne Kristus. Den är målad i terrakotta. Till dopaltaret har bland annat infogats ett fragment av mittpartiet till ett medeltida altarskåp. Det är en så kallad pietagrupp. grupp Pietà i är italienska betyder fromhet eller ömhet, barmhärtighet. Bilden föreställer den sörjande Maria med sin döde son. Motivet här anses ha släktskap med det förnäma triumfkrucifixet som finns i Barsebäck och som anses vara av nederländsk ursprung, från slutet av 1400-talet. På socken finns en inskription, en dikt av Bo Settelind, och har en bakgrund målad av prosten Ernst Porstin som också utformat dopaltaret. Dopfunten i trä är troligen också från senare delen av 1500-talet med reliefgestalter i fälten på den rikt snidade åttakantiga skålen. Ett dopfat av mässing är från sent 1500-tal tillverkat i Nynberg och har en framställning som visar bebådelsen. På brättet finns också donatorernas vapenbilder och initialer. Kristallkronan närmast altaret är en gåva från 1866. När den togs ned och rengjordes i samband med ombyggnaden av kyrkan bestämde man att samtidigt inköpa ytterligare en ljuskrona. Priset på denna fick dock inte överstiga 200 kronor. bestämde man. Det är denna ljuskrona som hänger närmast orgeln. Orgen med tolv stämmor är byggd 1890 av Salomon Molander i Göteborg. Fasaden är ritad samma år av kyrkans arkitekt Salomon Sörensen. I kyrkan finns också tolv målade trätavlor med apostlabilder skapade av Christian Holtz i mitten av 1700-talet och som suttit på läktarbröstningen i den gamla kyrkan.